Det finns ju mycket att säga om historien och det här påpekandet om att liksom, ingenting är nytt under solen, det är rätt relevant också när vi tittar på digitaliseringsfrågor. Den datalära som Kristina började med att pratade om, den hade ju båda benen. Man skulle, det var liksom det här demokratiska uppdraget. Man skulle förstå tekniken. Det var i tider av stor rädsla för stor datorer och att vi skulle liksom försvinna i den. Och så skulle man använda den i undervisningen också då. Och där står vi ju egentligen idag med. Jag tänkte börja ett drygt, ja, nästan, det blir nästan nu 2 år tillbaks. Vi hade en väldigt intensiv vår på Skolverket 2016. Och det baserade sig på att vi hade fått en del nya uppdrag. Det har ju varit lite stiltje på den digitala fronten under några år. Men under 2015 fick vi nya uppdrag och vi redovisade då ett nationellt skolutvecklingsprogram för digitaliseringen i februari 2016. Vi skickade ut en remiss på de här styrdokumenten som jag ska prata lite mer om. Alltså läroplaner, kursplaner. För att dra igång och få igång en diskussion och få in synpunkter från främst skolhåll förstås. Den 31 mars redovisades utredningen om nationella prov. Den handlade både om hur många och hur mycket, men också om digitaliseringen av de nationella proven. I april presenterade vi vår senaste uppföljning då, och den nya är på gång. Vi kommer att köra ut enkäter under våren, men redovisningen av det kommer nog inte komma förrän i början på 2019, tyvärr. Och i april har vi också förslag på en strategi för grundskolan. Vi skickar ut formell remiss på styrdokument. Sista april var det dags för en strategi för gymnasieskolan, och att det var två berodde på att det var så regeringen hade formulerat det uppdrag vi arbetade med. Och 30 juni så la vi förslagen om de här nya styrdokumenten. Så de har alltså funnits sedan sommaren 2016. Och då kan man säga att gör man en motsvarande lista för 2017 så skulle den kunna bli väldigt mycket längre än så här. Men jag tänkte att ni själva skulle få fylla i alla de andra saker som har hänt. I formellt hänseende så hände i alla fall rätt mycket under 2017. De här styrdokumenten, vi fick ju beslut om dem. Och det skedde i februari. Så skolväsendet, det har varit känt sedan i februari, innehållet i de nya styrdokumenten. Nu är ju det här med digitaliseringen inte någonting helt nytt som har förts in i styrdokumenten. Utan det har bara man kan säga att det har bara förtydligats. Och det är moment som kan sägas vara helt nytt. Det är ju det här med programmering som då finns mycket tydligare uttryckt i styrdokumenten. Tidigare har man ju naturligtvis kunnat jobba med programmering i skolan också. Men från och med nästkommande år så är det ju ett tydligt uttryckt moment i skolan. Och sen i oktober så kom då den här efterlängtade nationella strategin. Men det här med digital kompetens, det har varit en del av svenska läroplaner också tidigare. Det har bara blivit mycket tydligare och mycket förstärkt uttryckt, så att det inte längre ska kunna gå och så att säga smita undan och säga att nej, men man kan ju göra det där utan att digitalisera skolan. Det hålet, om vi uttrycker så, är nu tilltäppt. Parallellt med det här så har ju Skolverket arbetat ganska mycket med digitaliseringen. Och jag vill betona då att vi talar inte längre om IT i skolan. Det har vi ju gjort under de sista 20 åren åtminstone. Utan vi talar om digitaliseringen som ett förändringsprojekt i skolan.
Och det består ju av de här olika delarna då, att vi ska ha en nationell strategi, viktigt. Styrdokumentsförändringarna känner ni till. Implementeringsarbetet med de här nya styrdokumenten är ju en viktig del i vårt arbete. Och sen har vi, precis som Kristina var inne på, naturligtvis identifierat detta med behovet av att stärka ledningen av den här förändringsprocessen. I vårt uppdrag då, eller så för 2017, så står det, och det är lite fetat här så jag hoppas att det går att läsa, att vårt arbete under 2017 ska utgå från de redovisningar vi gjorde i förslagen. Så det var en ganska tydligt besked till oss då vad inriktningen, regeringens inriktning skulle vara. Även om det sedan dröjde till oktober med beslut. Och det vi sa, det var att alla elever och barn och elever ska utveckla en adekvat digital kompetens. Och det är väldigt viktigt det här med adekvat digital kompetens. Vi insåg att det går inte att, så att säga, definiera vad som ingår i en digital kompetens vid ett enda givet tillfälle, eftersom dels reser elever, barn och elever genom skolväsendet. Det är inte samma sak att vara digitalt kompetent när man är 6-årig som det är när man är 15-åring eller 19-åring. Men också den förändringstakt som sker i den digitala miljö som vi lever i innebär också att det här hela tiden måste definieras utifrån tillgänglig teknik, vad som händer runt omkring oss. Och sen tyckte vi också att det var viktigt att man ska ta tillvara alla möjligheter som den här digitaliseringen då innebär. För alltså om vi på ena sidan har detta med att utveckla en digital kompetens, så innebär ju det att vi kommer att arbeta med digitala verktyg i skolan. Och det innebär att vi måste ta tillvara alla de möjligheter som det ger till ett förbättrat lärande. Och på samma sätt så är det ju så att verksamheter runt omkring oss har digitaliserats och där har man kunnat över tid förbättra och effektivisera verksamheten. Och det är en viktig del av det vi måste göra i skolan också. Se till att arbetet underlättas för lärare, men också på högre nivåer i skolväsendet, att vi får förbättrade administrativa förutsättningar. Och när då regeringen till slut beslutade om en digitaliseringsstrategi för skolväsendet, så skriver de tidigt, och det är väl mycket viktigt att komma ihåg, digital kompetens är i grunden en demokratifråga. Det handlar ju liksom om att vi, att de barn och ungdomar som växer upp behöver både kunna hantera den värld de lever i och hantera den värld som de kommer att leva i. Och vi vet inte så himla mycket om hur den här världen ur ett framförallt digitalt perspektiv kommer att se ut. Men man behöver av det skälet se till att alla faktiskt förstår hur den här digitaliseringen påverkar oss och våra liv. Och de av er som lyssnade på keynoten som var strax innan den här sessionen fick ju höra hur algoritmer, som är en viktig beståndsdel i den digitala världen, i stort sett alltid kan sägas ha något syfte som vi inte förstår eller som vi inte ser alldeles självklart. Och därför behöver ju skolan se till att alla elever har förståelse för hur sånt fungerar. Det kan ju vara allt från den enkla formen av hur sökresultaten ser ut när man använder Google, eller som exempel som hon tog var ju det här med värdering av lärares prestationer till exempel. Och där beroende på hur man konstruerar dem kommer man att få ett önskat eller inte önskat resultat. Och det gör ju att det är oerhört viktigt att alla faktiskt förstår det här. För det här kommer ju vi att möta i alla typer av yrkesområden. I den här strategin så anger regeringen tre fokusområden. Och den första är en digital kompetens för alla i skolväsendet.
Vi har redan pratat om det här med den adekvata digitala kompetensen. Regeringen har ju antagit det sättet att uttrycka det på. De identifierar också den här ledningsnivån. Alla ledare i skolväsendet måste ha förmåga att strategiskt leda det utvecklingsarbete som krävs. Och det är ganska mycket som krävs. För det vi ska åstadkomma i skolan är ju att alla som arbetar med barn och elever har kompetens att faktiskt välja och använda rätt verktyg vid rätt tillfälle i utbildningssammanhang. Samtidigt som de ska säkerställa att eleverna utvecklar den här digitala kompetensen. Så en person verksam som i pedagogiskt arbete behöver ju utöver den här medborgerliga digitala kompetensen som alla behöver ha, också ha den här yrkesspecifika kompetensen så att man utnyttjar verktygen på ett bra sätt. Det andra fokusområdet är likvärdig tillgång och användning. Och där har man identifierat att alla behöver ha tillgång till. Och det där som gör att vi ofta när vi tittar tillbaka i tiden så tänker vi att ja, du har alltid pratat så himla mycket teknik. Och det är ju ett av problemen med digitaliseringen, att den förutsätter ju att tekniken finns. Och det gör den inte alltid i skolan, och det är definitivt inte jämnt fördelat i skolan. Vi ser ju det när vi gör våra uppföljningsstudier att det kan variera kraftigt. 2015 var det till exempel 50% av eleverna i årskurs 7-9 som hade utrustats med en egen digital pryl av skolan. Det är 50%, och det är 50% som inte har det. Och då vet vi liksom inte vilka förutsättningar de har. Och det är den där ojämlikheten som vi behöver göra någonting åt. Men det räcker ju inte med att alla har en pryl. Det måste också finnas en infrastruktur. Den kan dels vara fysisk naturligtvis, så det gör att vi fortfarande behöver prata. Kanske inte bredband, vi nämner så ofta, men vi måste ju se till att det finns trådlösa nät, att det finns internetuppkoppling och så vidare som fungerar. Och som fungerar 100% kan man säga, därför att skolans värld ställer egentligen högre krav på teknisk säkerhet när det gäller driftsäkerhet och så, än många andra verksamheter. Vi kan ju som vuxna människor, om det här inte hade fungerat lite grann, så hade ni stått ut att det hade tagit mig några minuter att få igång min presentation till exempel. I ett klassrum funkar det inte riktigt så. I ett klassrum så måste man känna sig säker som lärare. Man kan inte ha en alternativplanering varje gång man går in i ett klassrum som innebär att man ska klara sig utan det där man hade tänkt att nätet skulle förse med. Så det behöver finnas. Men man behöver också ha tillgång till support både av teknisk och pedagogisk natur. En sak som ofta glöms bort är att för att utveckla undervisningen så måste man också se till att man har lärresurser. Kristina pratade ju om att stiftelsen tänker hjälpa till med det. Men vi har ju också en hel radda med förlag och så vidare som också är viktiga aktörer här. Och så finns det ju en mängd andra fria resurser också tillgängligt. Men för att det ska fungera väl så måste det ju vara lätt för lärare att komma åt de resurserna, att hitta de som ska vara lämpliga och så vidare. Och sen som jag sa tidigare, vi vill också använda det här för att underlätta själva arbetssituationen. Och för en lärare så är det ju planering och genomförande av undervisningen och efterarbetet som är de delar där vi måste se om vi kan utnyttja tekniken bättre. Och sen så har regeringen också identifierat ett tredje fokusområde som handlar om forskning och uppföljning. Här är det ju så att det finns en hel del forskning, och ni kommer ju få höra en del av Susanne Kjellander senare i eftermiddag som pekar på att det finns betydande vinster att göra om man använder sig av digitaliseringen på ett genomtänkt, strukturerat sätt i skolan.
Det finns också forskning som visar att om man inte gör det, det vill säga använder digitaliseringen men inte har den här genomtänkta strukturerade verksamheten, så riskerar man istället att det blir ett så att säga, störande moment, att man får sämre, kan till och med få försämrade resultat när det gäller kunskaper. Och sen pratar man om att det är viktigt att nu under den här strategin att följa upp hur digitaliseringsarbetet går. Och där vet vi inte om vi kommer att få någon ny och utökat uppdrag. Det har vi sagt att vi gärna skulle vilja ha. Vi fortsätter med de här uppföljningarna som vi gör vart tredje år och har anpassat dem till den nya strategin så att det ska, vi åtminstone ska kunna besvara några frågor efteråt. Men den uppföljningen är ju av begränsad natur. Som sagt, vi har en strategi, vi har styrdokument och de styrdokumentsförändringarna, de består av eller utgår från en definition av digital kompetens kan man säga. Det lades ner ganska mycket arbete på att hitta och kunna uttrycka det. Så ska man förstå styrdokumenten så måste man också förstå den här bakgrunden. Vad är det för digital kompetens vi egentligen pratar om? Och då handlar det om att förstå hur digitalisering påverkar både individer och samhälle. Och då kan man se det i den progression som finns i kursplaner till exempel. Att man utgår för de mindre barnen från det mera individuella perspektivet och så vidgar man det. Så samhällskunskapen har ju en väldigt viktig roll i det här sammanhanget också. Man ska kunna använda och förstå digital teknik. Och det är här som man då kanske kan säga att en del av det här med programmering kommer in. Men användandet förutsätter ju naturligtvis oftast kanske inte så mycket programmering, även om man inte med användning också förstår att utveckla. Och det kommer tillbaka i den fjärde delen här. Men det viktiga är att kunna förstå den digitala tekniken. Hur funkar det här? Och vad innebär det att den funkar som den gör. Man ska kunna förhålla sig till medier och information på ett kritiskt och ansvarsfullt sätt. Kristina pekade på Kolla källan som ju nu har funnits i vad det blir, 16 år eller något sånt. Är ett exempel på där vi från Skolverkets sida har under lång tid försökt bidra till att lärare ska kunna hitta information, kunskap för att kunna arbeta med den här typen av frågor i skolan. Det har ju varit aktuellt ganska länge och det är någonting som liksom dundrar in i varenda klassrum. Både hur man själv agerar men också vad som händer där ute på nätet och hur man ska förhålla sig till det. Och sen den fjärde komponenten i den digitala kompetensen är ju att kunna lösa problem och omsätta idéer i handling på ett kreativt sätt med användning av digital teknik. Och det innebär ju också en vidgning. Här kommer ju någon programmering delvis in, men det behöver inte alltid vara som det handlar om programmering. Men det handlar ju också om det här med att kunna lösa problem i olika ämnen och i olika situationer. Och det innebär ju också att det pekar så att säga, i riktning mot ibland ganska mycket ämnesövergripande eller gemensamma projekt eller så i skolan där man får pröva sig fram för att kreativt lösa alla olika typer av problem som man kan stöta på. Men det är viktigt att ha den här bakgrunden, att det är det här vi förstår med digital kompetens. En del av styrdokumentsförändringarna som är ju också att i läroplaner så uttrycks det vad olika kategorier i skolans värld ska göra. Och när det gäller lärare så är det nu uttryckligen så att läraren ska organisera och genomföra arbete så att eleven får använda digitala verktyg på ett sätt som främjar kunskapsutveckling.
Och det här läraren här, det är alltså alla lärare. Det är inte något speciellt ämne eller någon speciell del av skolans verksamhet, utan det här gäller ju liksom lärare generellt. Och rektor har utpekat fått en lite vidgad ansvar när det gäller kompetensutvecklingen. Och här är det ju också första gången, tror jag, som det är inskrivet att vi förväntar oss en delningskultur i skolan. Alltså att vi delar med oss av saker och ting. Och ni ser den blåa texten här. Att lära av varandra för att utveckla utbildningen. Det är rektors ansvar att lärare delar med sig av sin kunskap och att man lär sig av varandra. Vi jobbar ju ganska mycket med implementering just nu. Och vi har tagit fram diskussionsunderlag kring de här styrdokumenten. Det finns kommentarmaterial som gör att man kan fördjupa sig, så att säga, i de här, ja, till exempel just hur vi har kommit fram till den här definitionen av digital kompetens. Vi genomför en serie på över 10 konferenser nu under hösten som är helt inriktade på implementeringen. Och vi har tagit fram en hel rad kompetensutvecklingsinsatser. Och de är ju sånt som skulle kunna stå som händelser under 2017. Men ni hittar ju dem på olika ställen. De här enklare formerna av kommentarmaterial eller diskussionsunderlag är ju jättebra om man är rektor och vill planera för verksamheten, eller om man är IT-pedagog eller motsvarande och ska dra igång den här typen av kompetensutveckling, så är det enkla och smidiga skrifter. Och så har vi en hel del moduler. Och moduler känner de igen som har gått matematiklyftet. Det är ett sätt för oss att paketera kompetensutveckling, stöd till kompetensutveckling ska jag säga, för kompetensutvecklingen tänker vi oss sker lokalt och kollegialt. Det finns en för kritiskt användning av nätet. Det finns för att leda och lära i tekniktäta klassrum. Det finns för digitalt berättande. Och det finns för säker användning av nätet. De är ju direkt riktade till lärare, som den professionen. Och alla sådana här resurser som vi tar fram och de som kommer att komma till, de hittar ni på Skolverkets lärportal. Så det är bra att hålla lite koll på vad som händer där, och det är lätt att hitta dem där också. Och då ser ni där, nu kan man inte peka med den. Digitaliseringen har en egen rubrik där. Så det är enkelt. När det gäller programmering, så det vi hittills har gjort är att vi har tagit fram en webbkurs, kan man väl kalla det, som heter Om programmering. Den gick ut så att 500 personer ska fungera som testmiljö för den som vi har tagit fram, så den är så att säga färdig men behöver finjusteras. Så just nu pågår det testet, och i början på nästa år så kommer den att finnas tillgänglig för alla. Och den här riktar sig verkligen till alla. Det är alltså inte en kurs i hur man undervisar i programmering, utan det handlar om detta med programmering, varför och hur och så. Och är någonting som alla bör ta del av för att man ska förstå vad det är som händer runt omkring en, också kring detta med programmeringen. Det tar ungefär 16 timmar att gå igenom, om jag är rätt underrättad. Sen har vi tagit fram en serie konferenser som är riktade till matematik- och tekniklärare. Och på lärportalen finns det också uppdaterade moduler för matematik och teknik inom mattelyftet till exempel.
där programmering finns med, det som har förändrats under. Sen erbjuds det också 7,5 högskolepoängs universitetskurser. Jag tror att de som kom nu i höst är rätt fulltecknade, men vi förbereder för fler omgångar av motsvarande kurser. Vi tänker oss en fortsättning på det här om programmering som har arbetsnamnet att programmera, som möjligen kommer att vara lite uppdelad på olika programmeringsspråk så att man får lite mera, kan fördjupa sig lite mer i hur man skulle kunna undervisa kring programmering. Men det ingår i verksamhetsplaneringen för 2017, så det är inte helt avgjort än om och när och hur det kommer att se ut. Lite grann till det här med att leda den här digitaliseringen. Den innebär att skolledare, förskolechefer och motsvarande behöver ha en adekvat förmåga att strategiskt leda digitalt förändringsutvecklingsarbete. För att de ska kunna få lite stöd för det har vi tagit fram en modul också för detta. Som jag tror tar kanske 30 timmar att genomföra. Den innehåller en del som handlar om digitaliseringen av samhället och skolan som helhet. Den tar upp ledarskapsperspektivet. Den introducerar effektkedjan, det vill säga hur man tittar på vad det är man har för behov och hur man kan följa upp och se att man har lyckats åstadkomma den förändring som man har tänkt sig. Vi har sett det som en sån där kritisk faktor för den som ska leda en sån här digitalisering är ju att förstå vad innebär det att titta på en digitaliserad undervisning. Alltså vad är bra digitalisering? Är det som den som använder mest fancy appar eller är det den som har liksom en väldigt strukturerad genomgång och plan för hur man ska kunna förbättra undervisningens resultat? Och det behöver alltså då ledare inom skolans värld också ha en ganska bra bild av vad är en digitaliserad undervisning och vad är en bra digitaliserad undervisning. Och sen har ju skolledare, förskolechefer och så en viktig roll i själva det här med att säkerställa att det finns ett ekosystem. Att saker och ting hänger ihop, att prylar kan kopplas upp utan svårigheter, att det finns uppkopplingar från skolan och alltihopa sånt där. Inte tänkt att de ska vara experter på vare sig bandbredd eller någonting annat, men de behöver förstå liksom själva helheten eftersom de ofta får agera beställare eller kravställare i samband med upphandlingar och så. Och så avslutas det med att man får ihop en utvecklingsplan för sin verksamhet. Så det är ganska hands-on för skolledare, förskollärare, förskolechefer och motsvarande. Och igen, skolans digitalisering är inte ett IT-projekt utan ett förändringsprojekt. Då tänkte jag tacka för mig. Som representant för liksom Sveriges skolmyndighet så är jag säker på att det finns säkert någon fråga i publiken. Men jag tänker att vi kanske skulle öppna för det. Finns det några frågor här som ni har till Peter? För det gäller att passa på. Eller finns du kvar hela dagen som man kan hugga dig? Jag kan nog inte vara kvar hela dagen. Men det gäller att hugga honom. Är det någon som har någon fråga till honom? Eller kändes det glasklart? Nationella proven. Bra, när blir de digitala? Det är en bra fråga. Ja, och den kan man inte besvara enkelt. Och här får jag liksom hålla tungan rätt i mun också. För skrivuppgifter i digitala prov så blir de väl digitala från och med nästa år. Det vill säga man ska göra dem med hjälp av dator. När det gäller det övriga så har vi ju precis fått regeringsbeslut om försöksverksamhet. Och det är ganska omfattande process att gå från analoga prov till digitala prov. Man ska hålla rätt på vad är det vi mäter egentligen och sådana här frågor. Och de institutioner på högskolor och så som vi har samarbete med inom de olika ämnesområdena när det gäller nationella prov, de behöver ha ganska lång tid på sig att liksom
processa det här, gå över till så att det säga. Det inser man ju också efter morgonens keynote, ja. Att det är avgörande och väldigt viktigt att fundera på vilka värden man lägger in i. Precis, precis. Så därför så har vi ju nu en provplattform som de här institutionerna använder för att se vad kan man göra i digitala prov. Sen ska det ju genomföras en försöksverksamhet som tar något eller några år per ämne så att säga för att utveckla det som sen ska bli de här proven. Så siktet är väl 2022, men det låter som ett rörligt mål. Ja, just det. Jag skulle vilja säga att vi behåller det som ett rörligt mål. Men det är en viktig fråga ur digitaliseringsperspektivet. Därför att ur ett likvärdighetsperspektiv är det ju rimligt att alla elever har haft samma förutsättningar att vara förtrogna med digital teknik och att arbeta i digital miljö för att de ska ha samma förutsättningar när de gör provet. Absolut. Tack så jättemycket, Peter. Min ljudkille vill att du ska gå dit och lämna micken där. Okej då. Nu ska jag